Vad gör du? Jag lägger upp gamla bullar. Usch på dig. Nu går jag ut med tårtan så länge i alla fall. Hej. Hej. Extra nyheter. Rikspolisstyrelsen meddelar att en apa rymt från Cirkus Astoria vid sjutiden i morse. Apan, som lystrar till namnet Saba, är en gorilla av honkön. Hon är av medellängd, kraftigt byggd och täckt av brun päls. Apan tros vid försvinnandet vara starkt deprimerad.